Då så antar jag att du jobbar med andra gradsekvationer nu. Och då utgår man ifrån denna ax upp till 2 plus bx plus c lika med 0. Jag kommer inte gå in på själva pq-formen eller nollproduktsmetoden, förklara den, utan det får du titta på i så fall på min hemsida. Men det jag vill belysa i det här är de här, att du ska lära dig att ställa de här små frågorna tyst i ditt huvud. För jag märker att eleverna då kan svara på detta och på så sätt leda dem fram till rätt svar. Och Du får en större förståelse också för vad det egentligen är du gör när du löser en gradsekvation som det här handlar om. Vi utgår ifrån exemplet här. Vi ska lösa den gradsekvationen minus x2 plus 12x minus 10 är lika med 0. Då ska jag utgå ifrån de här. Kan jag faktorisera något så jag kan använda mig av nollproduktsmetoden? Nej, det blir svårt här eftersom jag har ju inte så många siffror som är gemensamma här, eller bokstäver. Jag har ju X där, X där men inget X där. Så vi får gå direkt på tvåan här. Om inte, använd pq formen Ja, då ska jag göra det. pq formen här. R, X, 2, positivt eller måste jag ordna så det blir positivt först? Det vill säga, jag har ju ett minus framför min tvåa här X2 är där. Här har jag ett minus framför. Då måste jag fixa det först. Och då gör jag ju det genom att skifta tecken. Så då har jag 2X upphöjt till 2. Det här är lite svårt att skriva med en sån här penna. Men det får ni ta. Minus 12X plus 10 är lika med 0. Ser ni nu att det tecknet, det tecknet och det tecknet, det har jag skiftat här nu. Så att jag har positivt framför den här. Ja, bra! Trean. Har jag en osynlig etta framför X2 eller måste jag ordna så jag får det? Jag har ju en tvåa här. Så då måste jag få fixa till det. Då ska jag dividera alla tal med den siffra som är framför X2, det vill säga en tvåa här. Och då så ska jag dividera med 2 överallt här. Så. Och då ska vi se. Vad får vi då? Ja, då får vi x upphöjt till 2 minus 6x plus 5 som är lika med 0. Bra! Nu, fyran pq formen kan du, hoppas jag. Vilket p har jag? Ja, det är ju alltid det framför xet här, så jag har en sexa. Inte bara en sexa, utan jag har ju ett minus framför också. Det vill säga, jag har ett p som är lika med minus 6. Q är siffran. Den hittar jag också här. Q är lika med 5. Bra, då har vi hittat dem, för då kan vi sätta in dem i vår, vår pq-formel. Och som, som jag sa innan, har du glömt det, kolla på min hemsida. Då får vi att x är lika med minus minus 6 delat på 2 plus minus roten ur 6 delat på 2 upphöj till 2 minus 5. Vi skriver vidare. x är lika med minus minus blir plus. 6 delat på 2 är 3 plus minus. Roten ur 6 på 2 så har jag 3 upphöjt till 2 är 9, 9 minus 5. Så vi skriver vidare x är lika med 3 plus minus roten ur 4 blir det ju här, är ju en 2 Så x1 är lika med 3 plus 2 som blir 5 och x2 är lika med 3 minus 2 som är 1. Här har jag nu mina nollställen. Och Det är ju, det, de, det är ju de här som skär x-axeln, om jag skulle rita den här. Och är de rimliga? Ja, jag kan ju stoppa in, börja med x är lika med 5 här. Då stoppar jag in en femma här. Minus 2 gånger 5 upp till 2. 5 upp till 2 är 25. Minus 2, är minus 50 plus 12 gånger 5 som är 60 minus 50 plus 60 det är 10. 10 minus 10 är 0, Det vill säga 0. Så jag är likadant med min denna. Och då är det ju att x är lika med 1 minus 2 gånger 1 uppe till 2 det är minus 2 plus 12 det är ju 10 minus 10 blir 0. Jag räknade i huvudet men det går jättebra att skriva ner den där kontrollen också för att slippa ha så många steg i huvudet. Hoppas det här hjälper dig! Tack!